Jag sover så illa på nätterna. Kan bero på att min server är jätteoskyddad. Jag tänkte skulle ta och kika lite grann på vad vi kan göra för att skydda våran server på ett lite bättre sätt än just nu i alla fall. Vi hoppar in i vår kära terminal och loggar in. Jag loggar in som root. Anledningen till att jag loggar in som root är att vi ska göra en del saker som är av naturen att vi behöver vara rotanvändare. Det har slagit mig att hela tiden som vi gör det här så är jag alltid inloggad som root. Och anledningen är att i de här demorna så är det naturligtvis root-saker som jag hela tiden gör. I normalfallet så använder vi oss av en vanlig användare för att hantera vår dator. Nog om det. Första och viktigaste att göra, och det här gör jag dagligen med alla mina servrar, och det är att uppdatera programvaran på dem. Om vi tittar så har vi kanske sedan tidigare gjort ett skript som heter bin uppdatera. I bin uppdatera så kör jag först en apt-update, därefter om det gick bra. Det är det de två och-tecknena betyder. En apt-upgrade för att uppgradera alla programvaror som jag har. Och sedan slutligen en apt-clean som rensar undan eventuellt skräp som har laddats hem. Jag börjar med att säkra mitt system genom att köra skriptet uppdatera. Jag kan köra skriptet eftersom vi kan se i bin uppdatera att skriptet är körbart. Jag har exekveringsflaggan, det där exet är satt på den. Då kan jag köra skriptet, och ligger den då i bin-katalogen så hittas den av terminalen utan att jag behöver att skriva något speciellt. Om vi tittar på min environment och greppar ut med en pipe, grep och path. Så ser jag att min path är userlocalsbin, userlocalbin, userSbin och userbin, sbin och bin. Saker som ligger i de här mapparna kommer automatiskt att hittas. Jag uppdaterar min server genom att säga uppdatera, enter. Jag laddar hem allt som finns i trädet och ser att ingenting nytt installerades. Jag har nu gjort det absolut bästa som finns för att hålla min server säker. Jag har uppdaterat den. Det här görs varje dag på en server. Om jag vill kunna komma åt min server så vill jag inte alltid behöva springa till apparaten som man kan använda den här fysiska åtkomsten till. Normalt sett så vill jag ju använda SSH för att prata med min server. Apt-install SSH. Rimmar nästan. Apt-install SSH kommer att installera OpenSSH server bland annat, och precis det vill jag ha. Trycker på enter. OpenSSH servern ser till att starta igång. Om jag undrar om den har startat så kan jag titta PSAX för vilka tjänster som körs. Det kommer en lång lista. I slutet på listan står det SSHD. Om jag tar bort den där listan och har massvis med tjänster som körs så kan jag naturligtvis i vanlig ordning köra PSAX och greppa ut SSH. Jag ser att SSH-demonen är igång, men hur fungerar den? Jag tycker vi tar och tittar på hur konfigurationsfilen ser ut. Etsy SSH SSHD config. Där är konfigurationsfilen för SSHD. Jag kan här se massvis med olika saker som jag kan ändra. Om jag vill att SSH-demonen ska köra på port nummer 22 så behöver jag inte göra något eftersom det är standard. Om jag vill ändra den till port 1234 så kan jag skriva den porten där. Jag kan välja vem som ska få lov att logga in och hur inloggningen ska gå till. Titta gärna igenom den här filen för att få reda på allt möjligt som man kan tänkas vilja göra med sin server. Många saker är default och många saker
kan behöva ändras och tweakas en aning för att få det att fungera. Jag har installerat SSH-server, men fungerar den? Vi prövar. Jag drar igång en terminal. Kan byta teckenstorlek på den här terminalen så att framförallt jag ser. Storlek 30 får bli bra, då ser jag. Om jag skriver SSH krille at, och maskinen heter debserver, så frågar den the authenticity of the debserver cannot be established. Vill jag kunna använda den här? Ja, jag litar på det här fingeravtrycket. Frågan kommer upp första gången man ansluter till en maskin alltid. Jag kan lugnt svara yes på den frågan. Så, nu har vi sparat undan nyckeln till den här servern och den frågar efter vad jag har för lösenord. Lösenordet är hemligt. Alltså det är inte hemligt, det är hemligt. Ni fattar. Så där, jag är nu inloggad på servern och jag kan göra precis allt som jag kan i min vanliga terminal. Här ser vi lite gamla skriptfiler som ligger och så vidare. Så jag har nu lyckats med konststycket att installera SSH på min maskin. Jag skriver logout. Alternativet är att jag trycker Ctrl D. D som i David som skickar signalen logout, men jag loggar ut därifrån. Och trycker Ctrl D här bara för att stänga den terminalen. Nu vet jag att SSH-demonen fungerar jättebra. SSH är ett mycket bra sätt att fjärrstyra datorer med. Om vi backar tillbaka bandet många år så fanns det ju andra sätt vi kunde använda oss av för att fjärrstyra med. Men nu för tiden och sedan många år tillbaka så är det SSH som vi använder för just den här grejen. SSH får bli första punkten på listan över saker att säkra upp. Nästa sak att säkra upp är det här med rootkits. Om jag installerar programmet Rootkit Hunter på min dator, apt-install rk hunter och trycker enter, så installeras Rootkit Hunter och massvis med saker som den behöver för att kunna göra sin grej. Rootkit Hunter är ett program som används för att skanna av hårddisken och se om det möjligen kan ha kommit någon form av rootkit på min maskin. Rootkits är programvaror som helt enkelt är elaka av naturen. De byter ut kända systemfiler mot, ska vi kalla det, hackade versioner som gör att en attackerare lätt kan ta sig in i min maskin i framtiden. Och det vill jag inte vara med om, så Rootkit Hunter låter som en bra sak att ha installerad på datorn. Standardkonfigurationen för RK Hunter lämnar lite grann att önska, så jag vill konfigurera den en aning. Jag går till filen etc/rkhunter.conf. Förlåt, vi tar vi som texteditor där som jag ska hitta en del saker så spar jag lite tid på det där. RK Hunter, här finns det några saker som jag vill ändra på i standardfilen. Jag kan i VI skriva snedstreck och ett ord för att söka efter ordet. Jag vet att det är den där som jag vill ändra på, update mirrors. Defaultvärdet är 1 och jag vill ha 1. Det betyder att den helt enkelt ska använda sig av mirrorade tjänster för det här. Det finns en annan grej vad det gäller mirror mod som jag vill ändra. Och jag vill säga att mirror mod är 0. Vi kan väl läsa på. Den ska använda mirrors helt enkelt. Nästa grej är web command som jag kommer att få lite problem med också. Så jag söker efter web cmd. Jag skriver bara i VI, alltså skriver jag snedstreck web command för att hoppa direkt till konfigurationen för det där. Eller rätt sagt hitta den där grejen. I standardfallet så är webcommand bin false och den där ändrar jag till tomt. Alltså webcommand är lika med dubbelfnutt för att ta bort att helt enkelt inte använda något speciellt sånt där. Sista saken jag vill ändra är use
syslogg, som är en speciell maskin som man kan logga till, och jag har ingen speciell syslogg-server, så jag skriver på den NAN. Det är de fyra raderna som jag behöver ändra på. Kolon WQ för att spara och avsluta. Nu har jag gjort de förändringarna som jag ville göra i RK Hunter. Så, har jag några skript då? Vi testar. Jag skriver RK Hunter minus minus update för att uppdatera min databas över programvara. Trycker på enter. Rootkit Hunter går nu ut och kollar om det finns nya saker att ladda ner. Jag ser att nej, det verkar inte finnas något nytt att ladda ner. Så nu vill jag på riktigt söka av min dator och leta efter rootkits. Jag säger RK Hunter minus minus check för att göra det här. Trycker på enter. Rootkit Hunter ser till att börja kolla systemkommandon. Den tittar på systemet om saker och ting verkar vara okej. Den tittar på viktiga filer som ligger oftast i user sbin-mappen och jämför om det här är originalfilerna, det vill säga har någon fil blivit utbytt eller inte. Om allt är bra så kommer den i kolumnen till höger i grönt att skriva ut OK. Nu har den kollat allt det där, så den frågar mig efter att trycka på enter, vilket jag gör. Nästa steg är att den börjar kolla efter rootkits, därför att de flesta rootkits som vi ser en lång lista på här som den letar efter, de har lite specialmappar och sådana där grejer som de brukar skapa. RK Hunter letar efter de där specialmapparna om den möjligen kan hitta någonting. Den hittade ingenting, not found på allting, så jag trycker på enter för att fortsätta det där. Det den gör nu är att den kollar lite extra noga efter vissa rootkits som är vanligare förekommande än andra helt enkelt. Och det här kan ta en liten stund för den att leta igenom, men alternativet till det här är att ha ett system innehållande rootkits, och det tar avsevärt längre tid att rensa ett system ifrån rootkits än vad det tar att söka efter dem. Den är färdig. Den ser att det tog 1 minut 26 sekunder att söka igenom min dator. Alla resultat har sparats till en loggfil, så jag kan titta i loggfilen om det eventuellt kanske var någonting som hade upptäckts. I det här fallet så säger den att System Check Summary, Suspected Files 0 och Possible Rootkits 0, det vill säga RK Hunter hittade inget märkligt. RK Hunter, eller Rootkit Hunter, är ett fantastiskt bra sätt att söka efter ganska vanligt förekommande otrevligheter. Jag tänkte den tredje grejen som vi ska installera och testa på är någonting som är smått fantastiskt. Apt install fail to ban. Fail to ban är ett fantastiskt bra program. Fail to ban kommer att titta i loggfiler och se om det möjligtvis är någon konstig aktivitet i dessa loggfiler. Om det är någon aktivitet i loggfilerna så kommer den automatiskt att ta en action. Vi väntar ett litet ögonblick på att fail to ban ska installeras, och där var det färdigt. Om vi tittar på i mappen som fail to ban lägger sig i. De flesta konfigurationsfiler som ni har märkt ligger i mappen etsy och namnet på programmet. Om jag tittar i etsy fail to ban så ser jag vilka program som utgör fail to ban. Vi kan väl titta på hur de ser ut. Om vi exempelvis tittar på huvudkonfigurationsfilen som heter failtoban.conf så ser vi här massa olika defaultvärden som är ifyllda. Jag tycker att fail to ban är en av de programvarorna som har väldigt bra default saker, så den där behöver vi normalt sett inte göra någonting i. Vad har vi mer för saker? Jail.conf är den
vanligaste filen man ändrar i. Etc, filterban och jail.conf. Här har vi massvis med olika regler för olika jails. Och det här kan ju vara ett tillfälle bra som något att berätta vad filterban är för något. Om någonting händer, om någon försöker att banka på din server på ett sånt sätt att det liksom hörs någonting händer. Någon vill försöka attackera din server med hjälp av till exempel en massattack av något slag. Det som händer är om man försöker exempelvis att hacka SSH, vilket är den absolut vanligaste attackpunkten på ett system av idag som använder SSH, så kommer det att synas i loggfilerna. Det kommer att vara felaktiga loginförsök och så vidare i loggfilerna. Det fail-to-ban gör är att den hela tiden söker av innehållet i dessa loggfiler. Om den hittar någonting som är suspekt kommer den, alltså fail-to-ban, automatiskt att lägga till en brandvägsregel med hjälp av IP-tables. Den här brandvägsregeln blockerar en viss IP-adress, en viss dator, en viss enhet att göra någonting, att helt enkelt inte röra min server under ett visst antal minuter. 10 är standardantalet minuter. Så om någon försöker att logga in på min SSH-server och har felaktiga uppgifter så kommer fail-to-ban att automatiskt skapa en regel som säger att den här datorn får inte lov att kommunicera med vårt nätverk. Jag kan sova lugnt därför att fail-to-ban går aldrig och lägger sig och fail-to-ban är alltid igång. Jag kan konfigurera hur alla mina jails, som de heter, ska se ut. Om någon gör något dumt mot SSH så kommer man att hamna i ett SSH-jail. Om någon gör något dumt mot exempelvis webbservern Apache så landar man i Apache-jailet. Som standard så kan vi titta i filen nano. Etc, fail to ban. Etc, fail to ban, jail. Och i den här jail-mappen så finns en fil som heter defaults Debian. Enter på den. Här ser jag att som default på Debian så är SSH jail igång. Så om jag vill kan jag lägga till jails för andra saker. Om jag vill även möjliggöra blockering på automatik i webbservern Apache så lägger jag till exempel att Apache 2 enabled är lika med true. Så då använder jag även Apache-jailet. På det sättet så kan jag då enkelt lägga till nya jails. Om jag undrar hur SSHD-jailet fungerar, avslutar den där filen utan att spara något. Om jag undrar hur SSH-jail fungerar så kan jag helt sonika titta på hur de olika jails fungerar här. Det finns en konfigurationsfil för dessa jails. Så, det vi har gjort nu är några saker som avsevärt höjer säkerhetsribban på min server. Jag har sedan tidigare IP-tables på den. Jag har installerat SSH, Rootkit Hunter, Fail to Ban och nu kan jag sova avsevärt lugnare på natten. Så, där har vi några små saker som gör stor skillnad. Tack!